Hej och välkomna till Overcooked Special Edition till Nintendo Switch. Jag har med mig Jesper. Ja. Yeah, han är här. Tryck på L och R. Det rimmade lite där. Ja. Mm. Nu ska vi köra lite Overcooked. Yes, det funkar sådär. Bra. Ja. Okej. Så ja, vi har tänkt att spela igenom campaign. Yeah. Choose your champion. Nej, men det finns inte så många i början. Jag ska vara min main. Den här. Nej, så. Min main. Vem ska du vara? Ja. Okej. Okay. Nice. Så ja, om ni inte känner till det här spelet så är det ett stressigt spel där man ska laga mat. Och ja, tänkte att det kanske är kul att se på och spela och sådär. Jag svettas redan. Svettas, ja. Jesper svettas redan. Oh, in the not so distant future. Wow, shit Jesper, vad är det här? Men kör vi typ... Vi kör inte det här innan? Nej, det här är ju från början. Wow! Det är Onion King och Kevin heter de. Well, this is it. Du är Kevin och... The end of times. The beast is approaching, so we must act. Nej, men det är inte något läs. You are all that stands between the Onion Kingdom and total annihilation. Arf! Kevin is right, we must work together to feed the bee. Oh, did you feel that? Oj, nej. Vad händer? The flying spaghetti monster där, Jesper. Akta dig. Vi ska mata honom. Han har ingen näsa. The ever peckish has awoken. We must act quickly. Okej. Quickly pick up an ingredient. Okej, ge mig sallad. Sallad. Så kan jag hacka. Yes, that is it. Now this is last. Okej, här. Ge mig mat. Och lägg på skiten på en tallrik. Magnificent shopping. Shopped a good place. Okej, bra. Lägg på skiten. Nej, nu måste jag äta ingredienserna. Och så ger du den till honom. A salad, of course. That's what we're doing. Feed it to the beast. Yes, that is it. Follow the orders on top of the screen. Okej, ge mig mer skit. Tackar. Tallriken har du där nere, ser du den? Mm. Du måste ta upp den först. Nej, det måste du inte alls. Vänta, nu är det... Nej! Du måste ha den med! Oh shit, Oh, ge mig mer skit! Ge mig en sallad nu bara. Du behöver spara en sallad nu. Oh shit, jag failar. We will vanquish this beast yet. Okej. Okay. Oh nej! Oh yeah, okej, okay, ge mig mer skit. Gimme. Bara ge mig massa skit bara. Tack. Okej, lägg på skiten nu. På tallriken. Så. Kan jobba här fortfarande liksom medan du håller på. Det är Pro Tactics. Nu kan du lägga in den också. Ja, just det. Tallrik. Oh shit. Tallriken kommer fram där, perfekt. Ta med tallriken kan du göra, så går det snabbare. Nej. Oj då, fail. Nej. Hashtag top 10 fail compilations. Okej, okay, bra. Okej, ge mig till sallad. Eller du kan lägga in den först. Bra. Okej, ge mig sallad. Ja, ge mig mer sallad. Ge mig tomat. Och sen kan du ta den. Oh shit, det tar slut nu. Okej, okay, jalla, kan vi hinna med en till? Nej, jag tror inte. Ja, jag tror vi är klara. It's no good, the beast can be satisfied. Quickly, into the time portal. Okej, nu går vi in. Let's go. Hoppa, ja. Jesper, hoppa! Hoppa! Okej. Nej, man behöver inte klara det här. Det går typ inte, tror jag inte. Även om vi skulle vara pro-gamers. Okej. Kan du kontrollen här, Jesper? Greetings, friends. It is clear to me that you were not ready to take on the beast. Your cooking skills were lacking and your cooperation was woeful. That is why I brought you back to the near year 1993. You must strike out into the Onion Kingdom. Travel far and wide, hone your skills, master the ancient art of cooking. Only then will you be able to save this world from its dark future. Be brave, my friends, and good luck. Ska inte Kevin säga något då? Han gamar PS4 eller någonting, jag vet inte. Eller han sover typ. Ja, okej, då sticker vi.
Ja. Så här är Overworlden. Och ja, det var den banan vi klarade av, ja, precis. Okej, så nu kör vi den här då. Level 1-1. Okej. Vi fick inte någon ny trend, va? Nej. Okej. 80 stars behöver vi. Eller 80 points. För att få 3 stjärnor. Det ska vi klara, tror jag. Det ska inte vara för svårt. Okej, basic, how to make basic soup. Så nu ska vi liksom få, ja, man ska ta 3 sådana, hacka och slå in och så boom, klart. Okej, du går ner och hackar, okej? Här. Jag bara ger. Bam. Jag kan vara diskpojke om du vill. Okej. Du får ge dem till mig sen också. Glöm inte det. Thank you. Thank you. Ge mig den andra med. Tackar. Nej. Ta en tallrik. Okej, nu är det klart. Bam. Oj, nej. Fail. Vänta lite bara. Okej, sådär. We're back, boys. Här får du den här skiten. Ja, jag ska lägga in. Ja, du får lägga in dem. Okej, du fuckar med. Hack some more, you know. Yes. It's... Oj. Dirty place can be... need to be washed up in the sink. Ja, så du ger mig dem smutsiga sen. När du kan. Ja, där. Ja. Lägg dem typ här. Bra. Och fortsätt hacka. Ska vi bara ha... Så den här banan är ganska lätt. Ja, det är bara lök. Det är bara lök i den här banan. Okej, jag lämnar in skiten. Ska knacka. Oh, teamwork. Jag lantar in den. Jag missade. Okej. Kör på. Alltså, jag tror vi kommer destroya den här banan. Okej, här får du lite mer. Tackar. Let's go. Okej, nu ska vi se. Kan jag klara det? Can I do it? Alltså, I can. Okej. Jag går och hackar med dig. Så det går snabbare. Eller du får den där. Okej. Så. Alltså, kollar vi. Vi har typ en minut kvar. Ser man det? Vi hade kunnat klara det här med en tallrik. Egentligen. Oj, shit. Jag måste ge dig mer ju. Det här får du den. Glömde ge dig grejer. Alltså jag ska bara fylla den här skiten. Jag ska fylla skiten bara. Så, nice. Bam. Boom. Kablam. Jesper, ska du börja fortsätta med din YouTube-kanal snart eller? Du kan informera tittarna. Jag har faktiskt ingen. Jag kanske Nej. Ska testa lite. Ja, lite Fortnite-streaming. Ja. Kanske inte streaming, men... ja. Vi får se. Jesper planerar att bli en ny PewDiePie. Nej, men kanske. Det är inte omöjligt. Okej. Vi hinner nog bara med en till, tror jag. Eller nej, det är inte säkert förresten. Jag lägger in dem. Okej, bra. Jag tar den här också. Okej, diska. Eller hacka en till och diska sen. Kanske hinner. Nej, vi hinner inte. om den här var klar nu så. Ja. Okej, 140. Ganska bra, skulle jag väl säga. Jag vet inte hur mycket vi ska köra. Nu har vi gjort 2 banor. Och det har gått 10 minuter. Ny chef. Yes. Okej. Vi kan väl göra typ 3 banor kanske. Per avsnitt. Fast den första var typ ganska lätt så. Ja, vi får se. När det har gått typ 20 minuter så avslutar vi en någonting. Okej. Level 2. Okej. Ska vi byta champ? Nej. 150 behöver vi på den här banan. Är du redo? Ja. Okej, bra. Ja. Då så. Let's go. Ganska långa laddningsskärmar, men det gör inget. Vänta lite bara. Okej, we're back, boys. Give me some tomatoes, please. Okay. Här nere, tack. Men... Fail. Hashtag fail compilation. Jag fail också. Jag ska bara ha tomater nu, faktiskt. Men... jag ska nog bra. Hur mycket behöver vi? 150, va?
Jag vet faktiskt inte. Tror det. Stod det? Ja, det stod. Det står alltid i början. Jaha. Okej, du kan ge mig ännu mer lökar. Ge. Let's go. Okej, nu är tomaton klar här. Nu får du den. Ah, fail. Så. Fail completion. Okej, så. Det här går ju skitbra. Ja, jag vet. Vi är pro gamers. I need some more lök. Thank you. Okej. Nu är den här klar också. Jag tar den. Bra, vänta, jag väntar du, och du står där. Ta, så, bra. Oj, jag fick en smäll på arbetsplatsen. Var, känner mig kränkt. Ja, du diskar. Ja, jag diskar. Lägg den här så diskar jag. Ge mig mer lök. Här är den klar. Tänk på att ge mig disken sen också när du kan. För den måste liksom göras. Tack, jag fixar den snart. Oh shit, jag failar. Failar. Okej. Okay. Vi kan lägga den där, perfekt. Sådär, boom. Ge, yeah, tomatos. Okej, okay, här är den klar nu. Du kan plocka upp den här när du vill. Okej, okay, nu ska vi ha tomater också. Shit vad de ska... Oh shit vad mycket tomater vi behöver nu. Ser du eller? Mm. You seeing this bro? Ska okay. Vi ta disken snart? Ja det måste vi göra. Ge mig en till. Okej, här är den klar. Boom. Okej, okay, tomatos. Mycket mer tomat. Mycket. Okej. Använder du B eller? B, ja. Mm, bra. Nu är den klar. Och börjar du få en ny här nu? Oh shit, fail. Här. Oj. Så, amen. Shit, han puttar mig. Åh nej. Bränner nästan skiten. Ja, det finns en disk här. Ja, ah, jag ser dem. Okej, nu kommer en ny här. Öppna shit, plats. Shit, vad mycket dis. Öppna plats. Här, någonstans. Tackar. Okej, nu behöver vi... Okej, okay, en tomat till behöver jag nu. Sen måste jag få disken också. Lök! Ja, vi behöver lök. Ja, vi behöver lök nu också. Nu behöver vi lök. Okej, okay. Vi har klart det nu, egentligen. 150 började vi bara. Så det är ganska lugnt. Kör vi få ett rekord. Ja, new record. Okej. Disk har jag här, så det är jättebra. Okej, vad började du plocka upp den här när jag igen till dig? Stå där, ja. Ja, det var dumt. Här. Put it in. Yeah, 200. Give me 5. Klapp. Let's go! Oh, okej, okay, vi klarar. Men vi kör, vi kör 3 banor på per avsnitt. Jag tror det är lagom. Kanske. Ja. Okej. Okay. Nu blir det vattenbana, Jesper. Är du redo? Jag vet inte. Okej. Okay. 200, oh my god, nej. Vi kommer bli roastade här, känner jag. Vad känner du, Jesper? Ja. Okej. Okay. Yes, nu ska vi se. Nu är vi på ett skepp här nu måste jag få material. Okej, okay, ge mig lök. Tackar. Jag tror att vi kommer typ flytta oss snart här nu. Så var beredd på det. Vi ska försöka hålla våra positioner. Liksom. Du ska vara på höger sida och jag ska vara på vänster. Okej? Okay? Ge mig svamp. Det var fel. Här har vi en sån här nu. Och tjenare. Lägg in den. Och nu händer det. Nu händer det. Du stannar på din sida. Det tar den med.
Så, och okay, han. Det här är min sida. Ja, nu är det är alltid din sida, höger sida. Ge mig nästa. Vad det nu är för något? Lök är det? Nej, aha, det är lök. Nej, det är lök. Oj, du slängde den. Nu är det här klart för sen. Okay, det går ganska bra. Vi kommer nog behöva gå runt sen. När det byter igen. Äntligen tomater. Okej, akta dig nu. Okej, du måste gå runt och hela dig springa runt. Hur? Ja, du får liksom bara springa runt. Så. Okej, nu ska vi se här. Här får du den. Du kan lägga ut. Okej, ge mig nästa. Vad är det nu för något? Vad? Tomater. Tomater, just. Okej. Okay. Oj, nej, man måste inte diska heller, så det är riktigt nice. Måste man inte? Nej. De vissa barn är såna. Ge mig en tallrik. Jag går runt. Tjenare. Det är lugnt. Okej, ge mig nästa. Vad är det för något? Svamp. Svamp. Det var ingen svamp. Okej, nu är den klar här, ser jag nu. Här får du. Ja. Ja, så det går bra där. Hur mycket behövde man? 200 tror jag. Mm. Och vi har liksom... Ja, 118. Nu är det... Vad är det efter? Ser du? Perfekt. Nej. Oj då, nu får du gå runt. Varsågod. Nej. Oh shit, fail. Här. Okej, så där. Vad ska vi se? Nästa är lök. Du får ge mig. Så. Ge mig en tallrik också sen, när du kan. Tackar. Okej, nu ska du få tomatsoppa. Boom. Alltså, det här går bra ju. Vi är effektiva. Oj då. Den tar jag. Okej. Så, ge mig lök. Och så får du lägga ut den också sen. Okej, jag tror vi klarar henne. Jag behöver tallrik. Okej, tomat. Har jag fel? Nu ska vi se, nu ska du få den här nu. Var beredd. Boom. Och nu har vi 200. Men om en beställning går ut liksom så här, då... gå runt. Då förlorar man ju poäng. Men jag tror inte vi kommer göra det. Ge mig en tallrik. Vi skiter i nästa sen. Oj, det var ingen tallrik. Boom, lägg ut den. Skit i det andra nu, vi hinner bara med den här nu. Yeah boy. Kan jag göra ett fall? Här får du. Ät. Needs plate. Kan man göra så? Jag vet inte, jag har aldrig testat. Nej, det går nog. Okej, vi lyckades. Yeah! Ska vi avsluta? Jag tror det. Okej. Oh, new competitive level unlocked. Okej. Okay. Oh, new chef! Oh my god! Oh, yeah. Det är katten Gustav. Okej. Okay. Ja, men vi avslutar nog nu, tror jag. För nu har vi gjort 3 banor. Det är lagom nu. För banorna kommer bli lite svårare sen. Och då kommer det vara ganska mycket med 3 banor, tror jag. Men i nästa avsnitt så ska vi göra den här, eller hur Jesper? Ja, yeah, level 1-4. Ja, då ska vi. Ja. Så ja, tack så mycket för att ni kollat och hej då! Hej då!